Start, kör till start. Fyrtiofem sekunder. Trettio sekunder. Då har vi 15 sekunder och vi gör klart för start. Lopp 10, Slätten Stuteris lopp. Klart. Ett, två, kör! Och då var vi iväg här i dagens tionde lopp, Slättens Stuterislopp. Vi har ensam på startförhållande nummer ett, Ekslätts Cappuccino med Nelly Gradling. Därefter följer nummer två, Diamond med Elias Gustafsson. Fyra, Florencia med Amanda M. Gustafsson. Fem, Einar Hanna Bjerkliden och sex Hestraldo med Elina Karlsson. Men det är Ekeslätts Cappuccino som håller ledningen. Den som har tagit upp jakten här framförallt är Diamond. Avancerar gör ju också nu Florencia. En större lucka då ner till nummer sex Hestraldo och Einar. Men fram i täten så är det Ekeslätts Cappuccino som nu har fått Diamond i kontakt med Ekeslätts Cappuccino där, styr ut och försöker nu avancera. Även Florencia plockar nu in sina tillägg på starthästarna. Men in på upploppsrakan här i dagens tionde lopp, alltså Slättens Stuteris lopp, så har vi lite körning här fram i täten. Det är Diamond som försöker överta ledningen här, men Ekeslätts Cappuccino tycker jag stretar emot bra, för att jobba hårt här Diamond ute i spåren. Nu när vi har varvet kvar i dagens tionde lopp så är det en ny ledare genom nummer två Diamond och Elias Gustafsson. Därefter följer Ekeslätts Cappuccino. Nu närmar sig också Florencia med Amanda M. Gustafsson. En större lucka då ner till nummer sex Hestraldo och Elina Karlsson och Einar med Hanna Bjerkliden. Men det är Diamond fram i täten. Det är Ekeslätts Cappuccino. Det är Florencia som tappar stilen där. Luckar då ner till Einar som har Hestraldo bakom sig. Men fram i täten så är det Diamond och Elias Gustafsson som har någon längd eller två. Det utökas lite grann här före Ekeslätts Cappuccino. Florencia har också ställt sig här och försöker nu förbättra positionerna igen. En större då lucka ner till Einar och Hestraldo. Men det är Diamond som har ledningen här nu när vi har 500 meter kvar av dagens tionde lopp, Slättens Stuteris lopp. Så börjar det hårna till här. Det är Ekeslätts Cappuccino på andra plats. Nu lyfter Amanda M. Gustafsson ut Florencia här och försöker få upp farten. Får vi se om det biter här ute i spåren för henne. Diamond stretar på fint här fram i ledningen. Det är körning här med Ekeslätts Cappuccino och Florencia. En större lucka då ner till ekipagen där bak. Det är Einar och Hestraldo. Men in på upploppet så är det Diamond som har ledningen nu. Nu har även Florencia avancerat upp på andra plats. Och Amanda M. Gustafsson försöker styra på här på upploppet på Åbytravet.
Nu ska vi se om segern kommer gå till Axvalla eller om den kommer gå till Tingsryd. Men det ser ut som att Elias Gustafsson kan sätta sig still i sulkin, för segern kommer gå till nummer 2, Diamond, och Elias Gustafsson.